På lördagen avgjordes den direktsända finalen av Jakten på Julia, en stor satsning som inte riktigt blev den succé som SVT hade hoppats på. Programmet har dragits med allt annat än lysande tittarsiffror under våren, men trots det hoppas Morgan Alling på en ny säsong. Om det skulle bli en säsong till, jag skulle jättegärna vilja vara med, för att jag tycker inte att vi har gjort ett dåligt program, jag tycker att vi har gjort ett fantastiskt program. Sen att inte det når ut hela vägen, det finns säkert många olika faktorer. Vi har legat mot körslaget, vi har ett helt nytt koncept och så vidare, men själva programmet och de nummer och de artister vi har liksom plockat fram är i Sveriges bästa. Men är det inte ett problem att ni ändå har haft så pass låga tittarsiffror jämfört med förväntningarna? Problem. Jag ser inget problem i det. Utan jag har fått en Julia som jag tycker är fantastisk. Och det är ändå mitt mål med det här. Sen tycker jag att sen kan man ju liksom titta på hur man ska göra. Men det är ju alltid så här när man kommer med nya tv-program. Det tar tid att jobba in i parlamentet. Det tog liksom flera säsonger innan det fick sin liksom genomslag, och nu är det liksom jättestort. Och Robinson var också utskällt, Idol var också utskällt, och alla program som är nya som kommer som en ny format är nästan alltid utskällda. Det är någonting man får räkna med. Men vad tänker ni göra för att få upp tittarsiffrorna till nästa gång då? Vi kommer att använda oss av porr, naket. Vi kommer vara jätteelaka mot människor, mobba dem. Jag har ingen aning, jag kan inte tänka på det nu.